Hej allihopa! Jag är tillbaka med en ny video, gästnyhörret. En ny mukbang igen. Och det är samma frukost igen. Men det är något speciellt med det här nu. Det är inget speciellt med det. Det är att jag har inte väntat min tid för att äta. Men vi ska ju till Gränna idag. Jag måste innan få upp den här videon innan jag ska dra dit. När det gäller frukost så brukar jag alltid äta efter 2 till 3 timmar. För annars är allt för torrt. Och någon kom till att jag skulle dricka juice eller kaffe. Dricka juice och dricka kaffe och sånt. Nej, men det är samma sak. Det är fortfarande slimigt och konsistens. Och ja. Så det är för allt man dricker och äter är för torrt. Och dricker man är alldeles för slimigt. Ja. Att det knappast inte smakar. Ett skit så som att få ner så bara. Varför äter jag det här? Och typ. Eller dricka. Ja, nu bara vi ska se hur det ser ut. Den kommer heta så här ser det ut när jag inte åker äta. Så. Vet inte. Och de har lite pinningsbordar skakat. Tror jag. Jag är fortfarande trött. Det är fortfarande morgon. Jag hinner till efter minst 1 timme och 30 minuter. Jag brukar ofta hinna till på morgonen. Ja. Eftersom jag vad jag säger. Jag pratar så lågt. Kanske inte så mycket nu. Tänk på att jag inte är så jättehungrig. Dum hjärna. Jag tog så himla mycket. Jag är inte så jättehungrig. Man, jag är tvärtom. Snarare jättemätt. Det var lite kalas. För bara lite. Jag inte så vill heller. Här är de. De är goda. Då kan du köpa ner på Willys i Teleborg. Om ni vet vad ni bor i Teleborg. Det är inte alla som bor i Teleborg. Nej, då kör vi. Inte så mycket. Och här kan jag få lätta på mig. Eller är det jag som lätta på mig? Jag vet inte. Nej. Men, ja. Så. Nu kan vi se här. Nu är de nere flingarna där. Om vi såg, jag hoppas ni såg, jag kan visa igen. Här är ja, nu kör vi. Så, om ni undrar sådär så var det det jag ställde telefonen på. Nu kör vi. Nu ska vi se hur det ser ut. Nu får ni se hur det ser ut när jag äter ner till orkarna. Alltså med kalaspuffarna, torra, de var jättetorra nu. Uff. Och yoghurten smakade mest is då. Plus lite yoghurtsmak till. Men så här ser det ut när jag inte åker äta frukost nu som det gör nu. Och som jag ska precis säga att när jag vaknar, det är ännu jobbigare. Nu ser jag inte ses nu. Nej. Jag får kommentera vad jag ska. Men jag ser en till sån här mukbang. Ska jag fixa det till. Gilla, kommentera, prenumerera. Det vill ni vara fler mukbang. Och sätt på ringklockan, dela och allt. Ses vi i nästa video. Hej då, ha det bra, hej då.